I stora delar av Frankrike så funkar det faktiskt inte att åka kollektivt. Och på sina håll är TGV-tåget för dyrt för många människor. Så att man sitter 1,1 personer i bilarna i snitt. Det försöker Blablacar, som numera ägs av SNCF, ta tag i. På nätet så registrerar man om man har plats över i bilen eller om man behöver åka med i bilen. Det tas en liten avgift, men det mesta går till föraren. Nu finns Blablacar i över 20 länder och har över 35 miljoner användare med målet att det ska aldrig finnas en tom plats över i bilarna. Klimatnyttan är tydlig, och varför Blablacar då? Jo, bla anmäler man om man helst inte vill prata, bla bla om man gärna vill prata en del, och bla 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 om man vill prata riktigt mycket. Så det är också ett sätt att faktiskt lära känna varandra bättre. Och Blablacar berättar att väldigt många erkänner saker de aldrig någonsin sagt annat än just i Blablacar-bilen.